Jag tycker det är väldigt kul och inspirerande. Man träffar väldigt mycket härliga människor varje dag och det är en väldigt härlig gemenskap just för att alla har samma intresse för musik, skulle jag säga. Mm. Ja, jag håller verkligen med. Och jag tycker också att lärarna är riktigt bra och de hjälper en verkligen med det man behöver hjälp med. Ja, men alla är glada och trevliga. Man har en väldigt bra connection med både elever och lärare, skulle jag säga. Verkligen. Det blir väldigt rytmusandan. Ja, och över så här årskurser. Ja, men precis, verkligen så. Jag skulle säga att det är rytmusandan och att det är en sån fin connection mellan både lärare och elever i andra årskurser. Men sen också att man har en väldigt bra möjlighet att utvecklas rent musikaliskt. Ja. Vi har bra lokaler och alltså vi har alla förutsättningar för att lyckas. Ja, de är väldigt fina och fräscha. Mm. Och ja, det finns ju massa öppna ytor men som man även kan skärma av. Precis, om man vill känna att man vill sitta lite ensamt. Sen har vi ju en väldigt fin studio, två till och med. Och vi har ju faktiskt en stor scen nere i matsalen där vi kan ha lunchkonserter och uppträdande och sådär. Så det är jättehärligt. Ja, och alla ensemblesalar med bra utrustning. Verkligen. Jag går ju instrumentsång. Och det som är speciellt för min gren är att vi har en enskild lektion en gång i veckan som är en halv till en timme beroende på vilken årskurs man går i. Då vi får fokusera på vårt huvudinstrument som antingen kan vara sång eller något instrument, piano, gitarr, bas. Och så får man öva lite mer på just sitt huvudinstrument tillsammans med de andra som också har samma huvudinstrument och som går inso. Och så har vi lite småkonserter då och då. Vi övar, eller jag som har huvudinstrument sång, övar lite stämmor tillsammans och a cappella och lite sånt där skojigt. Ja. Ja, jag går ju inriktningen SAM. Så jag har lite mer teoretiska ämnen. Som vi får till exempel engelska 7 och matte 2. Ja. Men sen får vi också ha ensemble. Alltså spela tillsammans alla år. Och, ja, jag tycker man ska gå på Rytmus. För att det är sån sjukt bra stämning. Och det är så roligt. Alltså, även tråkiga lektioner blir roliga. Mm. Alltså det är liksom, om man inte tycker om matte. Men så blir det ändå roligt. För att man, det är en sån bra sammanhållning. Ja, och framförallt så tycker jag att lärarna vevar in musiken väldigt bra på något sätt i alla teoretiska ämnen. Som till exempel matte då, så visade vår mattelärare oss en låt om Pythagoras sats. Så man får liksom musik i alla ämnen, som jag i alla fall tycker är väldigt kul och bra. För det gör ju att även de lite tråkiga ämnena faktiskt blir roliga. Mm. Och sen såklart bara gemenskapen, våra fina nya lokaler. Ja. Och att man skapar minnen för livet, verkligen. Ja, och vänner för livet. Ja, och man får spela musik Verkligen. Flera gånger i veckan. Ja, det är så härligt. Ja.